egen unika version på den populära hitten av Marine and the Diamonds får jag presentera Sebastian Silverberg med I am not a robot! Där var hans föräldrar. De är så gulliga. Säg till hans kompisar med. Han slutar höra av sig. Han har ringt upp på gånger sedan vi bråkade. Vad säger han då? Nej, men jag har inte svarat. Tyst nu. You're just troubles. Guess what? I'm not a robot. A robot. Guess what? Du säger att de brukar gå ut mycket. Han kanske är bakis. Nej, det är inte det. Turn my power on. We'll let the drum beat drop. Guess what? I am not a robot. Guess what? I am not a robot. Håll den här för fan. Men gud.